Sverige och fortsätter in i igen. Vi är på gång att bli danska igen. Hela! Nu mottag stadens nyckel för staden och dess befolknings välfärd. Mange tack! Nu har jag nöjlen och nu öppnar vi upp den här byn för mig är morsomt och mig är hyggelig tid. Jag är kung Christian den fjärdes personliga rådgivare och vi ska bygga en stad här. You know, oh, why do you?
would light a thousand faces. Swing your man. Go on your hands with the circle to the left door. Guiden spelen, kan det så vara min fråga. Det är jag, och jag är ena varje år. När vår Herre släcker livets låga, det är dags när vi lämnar denna jord. Finns det förresten någon norrman här bland publiken? Eller är frågan för svår? Thank you.
spel vi kan spela. För de som tror på det finns det en med lite solidaritet och dagen att leva. Natten att sova. Vi så då. Ses. Det har varit helt underbara allihopa. Hej då. Hej då. Mina damer, mötet är avslutat. Och jag älskar Jesuan. Men efter allt dessa år av trånad.